På en strand i södra Tenerife händer varje år någonting unikt. Hundratals gigantiska rockor simmar in till stranden för att ruva sina ägg och föda sina ungar. Samtidigt som vattnet fylls av soltörstande turister. Trots att rockorna har en giftig svans har de aldrig skadat någon turist. Forskning pågår och visar att de vänliga rockorna är utrotningshotade. Ändå tillåts turismen fortsätta. Vill du hjälpa till att skydda rockorna? Skriv under uppropet, klicka på länken.